Du ska läsa något oerhört intressant för dig i Bibeln. Matteus 28, vers 16, 17, 18, 19, 20 står det så här. De 11 lärjungarna begav sig till ett berg i Galileen dit Jesus hade befallt dem att gå. Och när de såg honom tillbad de honom, men andra tvivlade. Då trädde Jesus fram och talade till dem och sa: Jag har fått all makt i himlen och på jorden. Gå därför ut och gör alla folk till lärjungar. Döp dem i Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Och lär dem att hålla allt vad jag har befallt er. Och se, jag är med er alla dagar in till tidens slut. 4 saker vill jag lyfta fram här. Här står det att de tillbad Jesus. Efter Jesu död och uppståndelse. De tillbad honom. Och det är bara Gud man får tillbe. Med andra ord, Jesus är Gud. Jesus säger till dem: Jag har fått all makt i himlen och på jorden. Det är en egenskap som Gud har. Allsmäktig. Som har all makt i himlen och på jorden. Jesus är Gud. Och så står det så här att vi ska döpa dem i Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Och här står i grundtexten namnet, ett namn, en Gud. Fadern, Sonen och den helige Ande är en Gud. Jesus är Gud. Och sen säger Jesus: Jag är med dig alla dagar in till tidens slut. Det är en egenskap som Gud har, alltså allestädes närvarande. Jesus Kristus är Gud.